off. Två gånger droppas jag hade öppet mål. Ja,
Ja, vi fick sätta ett där, det tror jag. Jag vill ju inte egentligen göra sådär. Så som du gjorde också, det är ju roligt. Jag var en som pikade mig lite och visade mina statistiker på jobb. Jag tyckte jag hade för mycket mål. Jag ville älva sist. Ja, men de måste göra mål. Fast idag var det lite som att man kände att man kunde kladda en extra gång. Det är liksom, vi hade ju kanske kunnat. Ja, vi hade hur många lägen egentligen som helst. Man hade ju bestämt oss för att ja. Då hade man ju, men det är alltid svårt att spela när man har lite övertag. Ja. Ja, vi ska göra. Ja. Fy vad jobbigt då. Ja, det var det. Jag fattar inte. Helt slut. Det är klena. Vi får lägga in lite. Det är gjort det för allihopa. Ja, jag vet. Tanken var att jag ska göra det nu på slutet, men ja. Sen känner jag själv. Jag kan inte ge ord och göra och inte göra det själv. Nej. Men faktum är att det är ju inte de här övningarna inom som gör att man inte blir trött på slutet, utan det är ju sånt här. Det finns ju ingen genväg till det. Nej. Precis. Jag tror att det var för det. Ja. Då svarta. Fan, vart ditt mål bortdömt? Va? Vart är ditt mål bortdömt? Jag hade lite för halv på knäna att det skulle vara så, men det blåste sig aldrig när vi kör. Nej. Jaha. Vad var det då? Vadå? Det var ju Ifin i mål. Jaha. Det var ju inte vidare. Ja. Det är det. Mentalt har jag gjort mål. Ja, vad trevligt att vi sitter och vinkar åt.